skål. För fin rabarbersoppa. Och gurksoppa. Har du någon du kysser nu då? Förresten? Fästman eller pojkvän? Vad är skillnaden? Ja, att man är förlovad. Ja, nej men... Nej, då är det pojkvän. Vi har varit tillsammans i 5,5 år. Det har varit så omtumlande i våra liv att överhuvudtaget bestämma oss för att vi vill vara med varann. Mm. Så av många olika skäl. Och då har det tar nog tid att se att den här människan vill jag vara med resten av livet. Det vet man ju inte. Nej, men jag är såklart nyfiken på Marias kille därför att det var lite turbulent hur de träffades, att han var så mycket yngre och sådär. Det blir ju mycket uppmärksamhet då. Men de har varit tillsammans i 5 år, så det är så otroligt häftigt att se att kärleken övervinner allt. Jag blir lite hemma när jag träffar yngre killar, för jag känner att nej, men det är ingen idé. Därför att jag har fått mina barn, jag är nöjd med livet, jag vill inte ha fler barn. Och då vågar jag kanske inte satsa. Nej. Men du har verkligen vågat ändå. Jag kan inte göra annat när kärleken är så stark. Och försöker att vara i det som är nu, och då kan jag bara gå på det som känns. Och då känns det väldigt rätt. Liksom. Det finns en risk, tror jag, att man hakar upp sig på en åldersskillnad. Men det kanske var just den åldersskillnaden som gjorde att det blev så starkt. För han ser något som han inte ser i sina jämnåriga tjejer. Och jag såg någonting som jag inte såg i vårt umgänge. Så därför blev vår kärlek väldigt stark. Och den är fortfarande... Ja, den är nästan ännu starkare för att vi har lärt känna de här olikheterna. Olikheten.